pratade du om de här förslagen som du presenterade sig kväll? Det var jätteroliga, för de var så kreativa, de var verkligen att de tänkte fritt utanför lådan. I den här fasen så är ju, om du frågar mig i alla fall, det är ju viktiga är ju kreativiteten. Vilken roll har ingenjörerna i det här? De har en avgörande roll idag, de hade det igår och kommer ha det i framtiden. Så det är en viktig roll. Och jag ser med oro att det kommer saknas ingenjörer i framtiden. Så sådana tillställningar är jätteviktiga. Jag får verkligen mycket energi av att lyssna på den yngre generationens entreprenörer, ingenjörer. Som dels att de har en energi, de vill verkligen bidra till en omställning. Men de har dessutom en massa smarta idéer och som sagt, har vi 1000 sådana smarta idéer så kanske i alla fall 10 av dem blir verklighet om 5, 10, 15 år.